Hej, var hälsad fantastiska människa och multidimensionella mirakel. Nu ska jag dela med mig av en övning som även den är förvillande enkel. Jag tycker om enkla övningar, det ska inte vara för komplicerat med massa grejer man ska kolorera på och man ska ha utrustning och så vidare. Jätteenkelt ska det vara och det ska ge otrolig effekt. Det tycker jag är bra. Och det här är en sån övning. Jag kom på den här för några år sedan och den kan vara utmanande. Fast det egentligen inte är någon utmaning. Vilket är en paradox. Och vad handlar det om då? Det var en liten tips. Du får se, jag har en penna och block bakom här. Det handlar om att göra någonting väldigt långsamt. Och det här går att applicera på såklart andra delar i ditt liv också. Och det är så enkelt. Och det skulle vara kul om du inte lät dig förvillas av enkelheten i den här övningen. Det enda du ska göra egentligen är att skriva ditt namn väldigt, väldigt långsamt. Men så skriva an dig. Istället för att göra så här. Ja, det gick ju på någon sekund. Då gör jag så här. Ja, du förstår, jag behöver inte skriva hela namnet. Och det här, du kan uppleva obehag, du kan nästan uppleva stress, du kan känna, vad jag håller på med, slösa bort tiden. Vad håller jag på med? Men det ligger en skatt i det här, för det är som att du expanderar tiden. Och det här är också kräver att du verkligen är i nuet. Du kan inte tänka på någonting annat när du gör det här. Och det här går att applicera på andra saker och göra saker väldigt, väldigt långsamt. För det ligger en magisk punkt här, mitt emellan. Det är som om du går under den övningen brukar göra med grupper i naturen och så vidare. Walk of shadows. Men på svenska brukar jag kalla den för gå skitsakta helt enkelt. För när du står still, det är en sak. Då står du still. Ja, händer inte så mycket. Och när du går, ja, det går på automatik. Det är liksom två tillstånd som inte kräver någonting av dig. Men när du går så sakta så att om någon tittar på dig, då ser det ut som du står still. Om du dessutom ska göra det här utan ett ljud. Det är därför den kallar walk of shadows på engelska. En schamansk teknik från Mexiko faktiskt. Att du ska sätta ner fötterna utan att det hörs. Och barfota dessutom är bäst. Jag kan göra ett klipp om den övningen också framöver. Men bara skriva ditt namn. Jättelångsamt. För det händer grejer. Har du ett väldigt långt namn, ja, då blir övningen längre. Och heter du Lo, då blir det en kort övning. Då kanske du får skriva flera gånger. Och det här, du kommer säkert att uppleva en hel del saker bara genom att göra det här. Men det är en jättebra övning. Och liksom verkligen stanna upp och fokusera. Sådär. Jätteenkel. Otroligt effektiv. Faktiskt i sin enkelhet. Och som jag sa, det är sånt tycker vi om. Enkelt och effektfullt. Yes. Så där. Idag kör vi en sån här också. Kram och en så där lite extra self-love idag. För det är så. Genom att när du älskar dig själv, då kan kärleken flöda genom dig. Då flödar det fritt alla ställen i dig. Då fylls du med kärlek och då flödar den ut från dig. Då blir det som en sol. Som tänder andra solar. För din sanning, din sol väcker såklart solen i andra. Med resonans. Din sanning väcker sanningen i andra. Okej. Lev din sanning. Låt din sanning blomma ut i världen. Låt din unika ton bli del av den här fantastiska symfonin som håller på att vakna på jorden. Tonen blir starkare och starkare. Det är en fantastisk tid att
vara en fysisk kropp på jorden. Med all kärlek som kan flöda genom den här kroppen önskar vi dig verkligen allt gott och ha det bra, så syns vi snart igen.